Idag tänkte jag prata lite grann om nyårsluften, för vi har väl alla gett dem vid något tillfälle. Ja, jag tror det. Men jag skulle vilja säga att det är mer en intention om hur man ska kanske tänka kring det närmaste året än ett faktiskt löfte. För det är så att har man ett löfte och bryter det, då har man misslyckats. En intention däremot, den kan du inte misslyckas med. Och misslyckanden, det behöver vi inte gå och bära på, utan vi ska sätta en intention för hela vårt hälsoår 2021. Hej, välkommen till Upgrid. Petra Bomedén heter jag och jobbar som funktionsmedicinsk hälsocoach. Ja, hur ska vi göra den här hälsointentionen inför 2021? Mitt förslag är att du delar upp den i 4 delar. Och då börjar man med att titta på sömnen i mitt förslag. För utan sömn och återhämtning så kommer det här inte att funka. Så sömn, när jag ska sova och hur mycket jag ska sova. Och inte bara sömnen utan även annan återhämtning. Vad gör jag för att må riktigt bra? Den andra vi ska titta på, det är kosten. Hur, när, var och vad vill jag äta? Den tredje vi ska titta på är stresshantering. För stresshantering är superviktigt. Var hittar jag min återhämtning? Vilka är mina stressorer? Vad kan jag göra för att åtgärda de stressorerna? Och den sista vi ska titta på, det är rörelse. Vardagsrörelse. Styrketräning, konditionsträning, var kan jag få in det och hur ska jag lägga upp det för att det ska funka under hela året? Vi tar en i taget, så häng med, så ska jag guida dig.